Börja prata om att åldras i Sverige. Alla samhällen tar hand om sina äldre, men det sker på olika sätt. I många länder tar den närmaste familjen hand om de äldre. I de länder är det vanligt att föräldrar flyttar in hos sina vuxna barn när de blir gamla och behöver hjälp med vardagliga saker. I Sverige är det ovanligt att vuxna bor tillsammans med sina föräldrar. Många har ändå en nära relation och hjälps åt i vardagen. Men det kan se olika ut. Äldre lever ofta ett aktivt liv i många år. Lagen i Sverige säger att äldre har rätt till stöd, vård och hjälp från samhället för att ha en så bra vardag som möjligt. Lagen säger också att individen ska ha rätt att bestämma själv över sin situation. Det är kommunen som ansvarar för att erbjuda äldre stöd och vård, till exempel genom hemtjänst eller särskilt boende om man har behov av mycket hjälp. För den som är van vid att familjen har det främsta ansvaret för äldre släktingar så kan det kännas svårt att ta emot stöd från kommunen. Samtidigt kan det vara svårt att både hinna arbeta och hjälpa en äldre släkting som behöver mycket stöd i vardagen. För en äldre person kan det också kännas svårt att be om hjälp när man behöver mycket stöd. Hur ser du på att åldras i Sverige? Vem tycker du ska ha ansvar för att ta hand om de äldre som behöver hjälp och stöd i vardagen.